På måndagen genomfördes en ny sexköpsrazzia mot en adress i centrala Stockholm. Det är enligt uppgifter till Aftonbladet. Två personer ska ha gripits för misstänkt grovt koppleri och en av de misstänkta är själv polis. Flera patruller var på plats och deltog i insatsen och bland annat ska en polis ha setts bära ut påsar från lokalen. Vi från polisen, vi ser ju givetvis allvarligt på den här situationen och den här händelsen är anmäld till särskilda åklagarkammaren som nu då grundligt ska utreda vad det är som har skett. Det är alltid allvarligt när polisanställda misstänks för brott och vi kommer att följa upp det här noga. För bara några dagar sedan slog polisen till mot en lägenhetsbordell på Östermalm där 11 personer greps misstänkta för sexköp. Bland dem fanns den kända entreprenören och tv-profilen Paolo Roberto. Enligt Aftonbladet har polisen totalt gjort ett 20-tal tillslag på olika platser i Stockholm.